Best for Soil jordburna sjukdomar Praktisk information Hej! Jag heter Miguel och jag är växtpatolog vilket innebär att jag studerar växtsjukdomar. I den här Best for Soil-videon hittar du förklaringar av vad jordbuna sjukdomar är hur man känner igen dem och varför de är viktiga. Jordbuna sjukdomar orsakas av organismer som lever i marken, som infekterar rötter, jordstammar eller växters Jorden är bebodd av en mångfald av mycket små levande organismer. De flesta av dem deltar i nedbrytningen av organiska material, vilket bidrar till omvandlingen av döda ting till mineralnäringsämnen och organiska ämnen, vilket är viktigt för att nära växterna och upprätthålla jordhälsan. Praktiskt taget alla dessa organismer gynnar växterna, men ett fåtal kan störa växternas normala funktioner och därigenom orsaka växtsjukdomar. Sådana mikroorganismer kallas jordbuna växtsmittämnen och sjukdomarna kallas jordbuna sjukdomar, eftersom organismer i fråga tillbringar hela eller delar av sin livscykel i jorden. Jordburna sjukdomar är förknippade med flera allmänna symptom. Många uppträder först på rötterna eller på skälkens bas, eftersom det är de växtdelarna som är i direkt kontakt med jorden. Nematoder orsakar skador eller missbildning av rötter. Svampar orsakar nekros och vävnadsröta. Vissa smittämnen har en direkt effekt på kvaliteten hos den skördade växtdelen, till exempel hos morötter. I andra fall koloniserar svampar växtens xylemkärl efter att ha trängt in i rötterna, vilket leder till minskat vatten och mineralupptag. Som en följd av detta gulnar eller vissnar växten med tiden. Varma och torra förhållanden påskyndar utvecklingen av sjukdomssymptomen. De kan förväxlas med tecken på vattenbrist. Därför är korrekt diagnos avgörande för att avgöra om en växtsjukdom orsakat symptomen. Diagnos möjliggör en effektiv hantering av jorden framöver. Ett problem när det gäller att känna igen jordbuna sjukdomar är att i början av förloppet uppvisar växtdelar ovan jord, såsom löv och skälkar, inga symptom. Det är också möjligt att inga symptom ovan jord uppträder någonsin sjukdomstrycket inte är alltför starkt. Även om inga tydliga symptom syns kan tillväxten och därmed avkastningen minska. Till skillnad från luftbuna sjukdomar, där symptomen är tydligt synliga och vars betydelse ibland överskattas, underskattas ofta effekterna av jordbuna sjukdomar, eftersom inga tydliga symptom syns. När förhållandena är gynnsamma för utvecklingen av en jordburen sjukdom kan hela skörden gå förlorad, vilket är katastrofalt för odlaren. Ta till exempel verticillium dahliae, en svamp som tränger in i rötterna och sedan invaderar kärlvävnaderna i en mottaglig växt, vilket leder till att hela växten vissnar och dör. Andra svampsmittämnen, till exempel Coletotricum coccodes, kan förstöra de infekterade växternas rötter som då inte längre kan ta upp vatten och näringsämnen. Därmed minskar tillväxten och avkastningen. Parasitiska nematoder kan också orsaka förluster i både skörd och kvalitet. Vissa nematoder är specialiserade på en enda gröda eller växtfamilj, till exempel potatissystnematoder, som enbart infekterar potatis. Andra nematodarter är allätare och infekterar en mängd grödor. Rotknutnematoder, meloidogynearter, tillhör denna grupp och orsakar problem med ett stort antal grödor över hela Europa. När användningen av metylbromid upphörde, ett kraftfullt kemiskt jordrökmedel, blev markburen svamp och nematoder åter allvarliga problem. På grund av förlusterna som orsakas av jordburna smittämnen läggs mycket uppmärksamhet och ansträngning på att inaktivera och utrota så många som möjligt i jorden innan man sår en ny gröda. För att uppnå detta har mycket giftiga kemiska rökmedel eller het ånga applicerats på jord. Emellertid är smittämnesanering av jord med dessa metoder dyr och skadlig för alla levande organismer i jorden, inklusive välgörande mikroorganismer. I årtionden har intensivt jordbruk överanvänt och missbrukat kemiska saneringsmedel och därmed minskat alla typer av liv i odlade jordar med stor inverkan på jordens naturliga bördighet. Det går att återställa jordens liv och hälsa. Flera metoder kan bidra till att bördighetsnivån återupprättas och bibehålls och undvika eller minska svårighetsgraden hos utbrott av jordbuna sjukdomar. Vissa av dessa metoder understöds av Best-for-Soil till exempel kompost och organiska tillskott, täckgrödor och gröngödsling, anerob smittämnesanering av jord och biosolarisering, som alla är redo för bruk.